Halloj, god morgon och glad Lucia. Alltså det här blir bara roligare och roligare, den här julkalendern. Jag har så himla trevligt när jag gör de här luckorna. Jag tror min förra lucka, lucka 12, var den absolut roligaste hittills. Eller ja, alla har varit så himla roliga och det är så himla kul också att ha kontakt med dig som tittar och alla som tummar upp för cancerfonden. Ja. Idag ska vi pyssla lite grann och nu ska vi göra de här marsipanrosorna som jag har lovat. Jag har ju gjort en tårtbakarvideo och jag kan länka den här för den är ju med i en av luckorna. Så jag länkar den här under så kan du kolla på den om du blir sugen på att baka prinsesstårta som passar till de här marsipanblommorna. I min tårtbakarvideo så pratade jag om att man kunde köpa marsipan på nätet. Och den ser ut så här, de kommer i såna här förpackningar. Det går att köpa lite olika storlekar men det vanliga är att de är på 500 gram så här. Och till en vanlig tårta så räcker ungefär 500 gram. Jag skulle säga att det är lite i det minsta laget om man har de här köpt stora tårtbottnarna. Men ja, det är beräknat i alla fall att det ska räcka till det. Jag skulle säga att man behöver lite mer, men ja, det gör man ju som man vill. Man får testa sig fram. Här har jag rosa marsipan och den här är rumsvarm. Till det här så behöver vi också en flexibel kniv av något slag och en matsked. Jag börjar med att knåda upp marsipanen lite grann så att den är smidig och lätt att jobba med. Och så delar jag den i en lite mindre bit så här. Så ska vi rulla en lång rulla av den ena biten. Och då man rullar den här nu, använd hela handflatan. Och båda händerna och helst inga fingrar för att då blir den mycket jämnare. Och så ett jämnt tryck och så bara rulla ut så här så att den blir så jämn som det går. Ungefär så här. Och jag tänker att vi börjar med rosen. Och då ska vi dela in den här i 8 bitar. Och så rullar vi varje bit till en boll. Så där. Vill man kan man testa på att rulla 2 bollar samtidigt. Lägg en där, så rullar man och trycka lite grann. Så där. Alla bollar är rullade, så lägger vi undan några så här så vi får plats ordentligt. Så placerar vi ut dem så här, trycker till lite grann. Och nu ska vi använda våran sked. Och då gör vi så här att vi håller ett stadigt tag om skeden, lägger fingrarna på så här och sen ska vi då forma de här rosbladen. Om du fastnar på skeden så ta bara upp den och skrapa av den så här och försök hålla baksidan ren. Och har du en sked eller något, ja, som att det trilskas ordentligt så kan man ta lite olja och testa och se om det går bättre. Och så ska vi då trycka ut det här jämnt och fint runt om så här. Du ser att det börjar som forma sig ett blad. Så här ska de se ut ungefär, ganska tunna och tjocka här i bak. Så tar vi nästa, så ska vi göra så här med allihopa. Som du ser här så är mina blad inte särskilt jämna och det behöver de inte vara. Det kommer att bli fint ändå. För att lossa de här från skärbrädan så tar vi vår flexibla kniv och så trycker vi ner ordentligt så att man kommer rejält emot. Så bara drar man så här
Ja, eller kanske sågar lite grann. Så att de blir jämna och fina, att man får med alltihopa. Nu när vi är klara med alla våra blad, då tar vi bara ett så här och placerar mellan fingrarna så här och rullar ihop den första. Det här kommer ju att vara mitten på rosen. Sådär någonting. Och redan nu kan man ju börja ana att det ska bli en ros det här. Så bara fyller man på med nästa. Och så lägger man nästa blad där man har den tidigare skarven. Så bygger man på så här. Böjer lite försiktigt så att det liknar ett rosblad. Så här i början så böjer man inte så mycket. Man kan alltid gå in och justera det här efteråt. Så vänder man på den så här. Så tar vi nästa, min nästa skarv. Och så fortsätter vi bara så här tills vi har 7 kronblad. När man kommer halvvägs så här så kan man ju böja lite grann för att se vart man är på väg någonstans, vart man vill hamna med sin form. Nu är alla blad på oss och nu ska vi forma den här rosen så att vi får den så här fin som vi vill ha den. Genom att böja de här tunna yttre bitarna så här. Så beror det på hur utslagen man vill ha den här rosen. Sådär, det där ser väl ut som en fin ros. Och så vänder vi på den här nu. Ska vi skära av den här. Och man har ju som, då vi har knådat den här formen så är det ju som en naturlig form här att skära av den på. Så bara skär vi lite försiktigt. Sådär. Och där har vi våran ros. Kan vi bara ställa ifrån den så här. Och nu ska man låta de här torka. Det här är bra att göra dagen innan man ska ha rosen. Eller kanske flera dagar innan. Så låt den torka så är den mycket lättare att hantera sen när man ska ställa den på tårtan. Då tar vi den andra biten och så ska vi rulla ut den till en sån här långkorv igen. Med handflatan, jämnt och fint. Och så båda handflatorna. Sådär. Ska vi använda skeden igen. Den här gången använder vi samma teknik som med rosorna. Att man använder skeden och drar ut marsipanen så här. Men vi gör det direkt på hela den här korven. Så här någonting ska det bli. Vi ska fortsätta lite till och så ska vi göra hela vägen ut. Så där, ha inte för bråttom då du gör det här, utan ta din tid och ja, riktigt jobba ut den här marsipanen. Den ska ju vara tjock här i bakkant och väldigt tunn här i framkant.
Och om du har tänkt på hur en nejlika ser ut så är ju den väldigt ojämn. Så det gör verkligen ingenting att den blir ojämn här, utan det är bara bra. Så gå gärna över lite till på slutet och se till att den blir lite ojämn helt enkelt. Och så gör vi likadant här med våran flexibla kniv. Att vi lossar det här från skärbrädan genom att dra så här, eller såga lite grann hela vägen. Och så tar vi bara upp den så här, låter liksom den här som hänga ner i skärbrädan eller på bänken. Och så vänder vi lite på den så här och så snurrar vi den första biten så här lite grann. Och så nu börjar vi vika åt ett håll och så åt det motsatta hållet. Åt ett håll och det motsatta hållet. Så fortsätter man så här runt, runt, runt. Åt ett håll och det motsatta hållet. Åt ett håll och det motsatta. Och var inte orolig här att det inte blir jämnt eller någonting, för att blommor är inte jämna. Det här kommer att se jättefint ändå. Och så sen gör man så här att man trycker ut den lite grann. Kan man, om man vill, rätta till den lite så här. Så gör vi likadant som vi gjorde med rosen. Vi skär av den så här under. Jämnar till den lite grann med fingrarna så. Så bara skär vi av den så. Så där. Och så låter vi den också torka så blir den lättare att hantera. Ja, det här var blommorna. Ros och nejlika. Jag hoppas du vågar dig på att göra de här, för att det är ganska enkelt. Man får bara träna lite grann och det gör ju ingenting om det blir fel. Det är ju liksom bara att starta om från början och knävla ihop allting igen och göra om det. Och ja, en ros är ju inte perfekt. Ingen är perfekt och inte en nejlika heller för den delen. Nu öppnar vi lucka 13. Då ska vi se... Aha. Åh, det var en liten. Glasögon. Det kanske inte är ett longshot att gissa att det är ett ljus idag på den 13:e. Ja, det var det. Wild Fig. Vilket snyggt ljus. Den här var stylish. Vilda fikon. Den har väldigt mild doft. Rund och mild doft. Jättetrevligt. Det är otroligt trevligt med de här ljusen. Jag bränner ju det här kardemummaljuset här. Som jag fick i Green Cardamom. Och det är också väldigt... Den är mild och den är väldigt trevlig och god. Så får vi tända den här idag på Lucia. Så ses vi imorgon på lucka 14. Ha det gott! Hejdå! On this cold December day. Merry Christmas to everyone.